Fru talman, visst låter det fantastiskt att vi ska kunna visa vår identitet och dela elektriska dokument inom EU genom en europeisk digital plånbok. Givetvis låter det för bra för att vara sant. Det medför allvarliga risker som inte kan ignoreras. Särskilt oroande är det med korruptionsproblem i vissa medlemsstater. Kan vi lita på att dessa är kompetenta och respektera den etiska hanteringen av dessa känsliga uppgifter som till exempel Sverige gör? Nej, tyvärr så tror jag inte det. Det är ytterst tveksamt och väcker misstanke om missbruk och olämplig övervakning. Särskilt sätter våra medborgares säkerhet och privatliv på spel. Så det är något vi måste tänka på innan vi antar en sånt här förslag. För så länge vi har korrupta stater inom unionen så riskerar vi medborgarnas säkerhet. Tack.